Trafikverket varnar nu för ishalka i stora delar av södra Sverige. Nattens regnoväder har ställt till det ordentligt när det blivit minusgrader på flera håll. Trafikverkets varning berör nästan hela Götaland, med undantag för Skåne. Varningen ligger kvar under förmiddagen och räddningstjänsten uppmanar på flera håll till försiktighet i trafiken. Under natten har flera olyckor rapporterats. I Nyköping körde en bil av vägen och en person ska enligt uppgifter förts till sjukhus.